Tjena och välkommen till Chivalry 2 på svenska. Vi ska spela Desecration of Gallancourt. Vi har spelat cirka, ja, nästan 700 timmar av det här spelet. Så jag har spelat rätt mycket och kan rätt mycket om hur man gör, om hur man kontrar slag och... Nästa steg är ju att lära sig att avbryta sin attack. Men vi spelar som Agatha. Vi spelar som de blåa. Man säger så. Här har vi en vi kan ta. Eller, vi tar bägge två. En. Au. Här överraskar vi en snubbe. Mig. Vi byter vapen till pickaxe istället. Jo, här ska vi försvara två stycken flaggor mot Mason Order som de heter. De har en gång varit en del av Agatha men är inte det längre. På grund av inbördeskrig kan man väl säga. Så när jag anfaller någon så brukar jag skifta med att göra långsamma attacker och snabba attacker. Snabba attacker har mer... Jag tog en bara rent utav. Snabba attacker har ju fördelen att om man kombinerar det med en långsammare attack så blir det bra. Den första kan göra en lite skada, så blir det en sorts stagger på honom och sen nästa kan liksom avsluta honom. Här har vi en långsam attack, den gör väldigt mycket skada för det var redan en på honom. Så just det här första uppdraget, eller vad man ska kalla det, där får man ju välja som Agatha då vilken av flaggorna som behöver mest hjälp. Just nu så är de ju hyfsat många här, men de håller ju på att tappa det. Så nu gör vi så här. Man kan förvirra motståndare genom att göra så att attacken skiftar från höger till vänster, till exempel. Nu gör jag inte så bra jobb där, men typiskt så tar han mig när jag healar mig själv. Man måste också vara lite uppmärksam på om det kommer någon. För då kan det ju vara så att man vill hila sig. Men så kommer någon och tar en som då. Till exempel han som tog mig där. Så om man ska hila. Så ja, det hjälper inte honom så mycket. Om man ska hila så får man vara uppmärksam på det. Man går bort lite grann. Så vi kan ta honom. Ja, det gjorde vi. Se om vi kan ta den här snubben. Nej, inte. Då tar vi upp vår pickaxe igen. Vi healar honom. Tar den här snubben. Så. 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 Så tar vi han. Där kontrade vi hans. Där använde vi vår precision för att undvika hans attack. Där ändrar vi från höger till vänster. Oj, nu slog vi på honom. Det är väldigt lätt i det här spelet att slå på andra också, så man får ju se till så att man inte slår på sina lagkamrater. Nu behöver de mer hjälp där borta, så jag ska springa bort och se om jag kan hjälpa dem innan den faller till Mason. Our fortifications are being overrun! Där tog vi han. Nu är de rätt många och det här spelet är ju så att man ser att man förlorar flera spelare det. Om man är ensam mot någon annan så är det ju mycket lättare att vinna. Ja. Där skulle jag ju väntat med att slå honom. Men vi ligger rätt bra till, vi ligger etta. Nu betyder ju inte det så jättemycket det här spelet eftersom det är ett lagspel. Så även om jag ligger etta och vi förlorar den här
så spelar det ju ingen roll egentligen. Vi är 10 pass här. Nu blir det 6. Tar det snart. Då är det så. Där tog vi honom. Oj. Vi råkar fälla en... Aj. Oj. Amen. Det jag brukar göra är också att köra en sån command på folk som dödar mig. Och det tycker jag är lite sportsligt att göra. Man behöver ju såklart inte göra det, men då får de ju lite extra XP, tycker jag. Om de är lägre level så levelar de ju lite snabbare. Nu är vi... Så här ska man egentligen inte göra och gå på en massa människor samtidigt. Men eftersom jag har spelat här ett litet tag så kan jag ju göra det. Nu kontrar jag hans attacker, för det kontrar alla andra som har hittat mig samtidigt. Aj. Ja, vad du är. Frågan är om jag ska byta till... Byta till... Hammaren istället. Det som är grejen med det här spelet är att... Ja, det var inte riktigt grejen med det här spelet. Och det var inte grejen heller. Ja. Vad ska man säga? Jag försökte hoppa över. Jag försökte göra så här. Hoppa över så att jag kom över på den sidan där. Men det gjorde jag inte. Så det gjorde jag. Och han dödade ju sig själv. Men det jag skulle säga var att tvåhandsvapen är generellt sett bättre än enhandsvapen. Alltså om du ska ta flera stycken. Det är lite svårare än enhandsvapen att ta flera. De flesta kör så här att de kör väldigt snabba attacker. De kör oftast höger-vänster. Så de flesta kan man... Ja, där blockades jag på en låda med fisk i. Men oftast kan man blockera deras attacker från vänster till höger och höger till vänster. Den här snubben vet ju... Kanske lite hur man ska göra, så vi följer efter honom. Det är bara att ändra från vänster till höger till överhand till så här rakt på. Så om du möter någon som är lite bättre än att du bara kör höger och vänster. Kan du göra så. Och när han sparkar mig så kör jag en tung attack eller en långsam. Man ska säga så, nu råkar jag anfalla honom. Många har ju... Är ju väldigt ofördelaktiga när det kommer till här, för de står i vägen. Så tänker jag, men... Om jag ville bättre så kanske jag hade undvikit och... Hugga dem liksom. Vad ska man göra? Nu dodgar han min attack, men då tar han den ändå. Och så tar han mig såklart. Ja, vad ska man göra? Det ligger bra till, men det ligger inte så bra till när det kommer till uppdragen. Men eftersom det är ett lagspel så är det ju inte bara jag som kan göra någonting. Utan det blir flera andra som får göra någonting. Så vi kan elda dem. Aj. Jag är dessa man. Okej, han kör bara... Vissa nybörjare kör bara sådana attacker. Så när man har vant sig vid höger och vänster 500 gånger och det kommer en sån så blir det rätt snabbt att man... Ja, jag vet inte hur man ska kontra det, för man är ovan vid det. Till exempel han, nu gör han två olika attacker. Men nu positionerar jag mig på den första så att han inte kunde träffa mig. Nu har jag ju en bågskytt på mig också. Jag kan inte göra så mycket där. Men jag gjorde vad jag kunde. Så länge han träffar mig med bågen så
är det svårt om inte han sköld och ta det med skölden liksom. Okej, okay, de gör vad man kallar för area denial. Vilket innebär att de avskärmar områden med elden så att man inte kan komma in. Ja, vad ska jag göra? Jag vet inte vad han håller på med. Men det där är ett bra ställe att stå på. Om det nu skulle vara så att uppdraget finns kvar eller målet. Men sen kommer han ju snart vara utanför området på slaget eller vad man ska säga. Eller det blir ju så när de tar ett så avskärmas ju området. Du kommer närmare hit till exempel. Wow. Nu kommer det en massa mason. Okej, okay, så fram emot djur. Gör det så bra. Man kan ju springa och knocka någon också om man vill. Ja men, vad gör jag? Jag vet inte vad jag gör. Jag råkar döda någon såklart. Men så är det lite när man försöker koncentrera på att spela och ska prata samtidigt. Nu ska de ju komma med tunnor för att spränga den här porten. Tror vi honom och tar han också. Aj. Man tar han också. Alltså, det jag gillar med tunnorna är att man kan kasta den. Och sen så kan man inte göra så mycket. Man får en sån som knyttar tillbaka den. Alltså vi inte har något skydd på botten överhuvudtaget för de spelarna i mitt lag generellt sett inte är jättebra så kan vi stoppa dem där. Men då får vi se till och försöka stoppa dem här istället. Nu kommer de ju ta de tunnorna som ligger där och försöka springa in i dem så. Eftersom nästan hela deras lag tar ju tunnor. Istället för någon enstaka så hjälper ju det för en gång. Okej, vi hjälper han här. Nej, jag kunde inte göra det. Det var någon som hjälper honom redan. Varför kastar vi den där? Jag vet inte. Det kommer redan någon samtidigt. Så. Typ att det var ingen där. Just det. Så det var lite snett. Det jag inte fattar är att det tar så lång tid att spana på vissa objekt så då hinner ju fienden långt fram. Byter vapen, det är faktiskt en som blockerar av här. Så det är nog en spelare som är lite bättre. Jag då förstår och vet vad han ska göra, men vi hade behövt fler som jag hade i sig kunnat göra det, men ja. Jag vill ju ha kul och det kan man inte ha om man ska hålla på att bygga hinder och sånt hela tiden. Då tar vi den här istället. Ja, sånt här gör. Jag håller på med. The outer ward is overrun. Retreat to the city gardens. The masons are bent on defiling our relics. Kill those dirty heretics. Går vi tillbaka hit lite. Jag kan ta en sån och kasta på någon. Ja, vi missar såklart. Det var hans kontra hans slag. Han missar. Puttar honom. Så tar han från sidan. Ja, jag fortsätter att köra på det vapnet. Missar.
vi tar han i alla fall. Men bara han också. Jo, vi tog bägge två. Blockerar kontra hans. Byter han. Han tar oss. Han tar oss igen. Ah. Alltså tre i deras lag är över 5000. Och tre andra är över 4000. Jag har två över 4000. Och sen är bara jag över 5. Och sen är det liksom ingen annan. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det här laget. Så då brukar jag som oftast spela för att det är roligt. Och inte för att jag måste skydda uppdragen liksom. Nu bytte vi arm flera gånger så vi förvirrar honom lite. Det gör vi här också. Ta han. Där har vi den här snubben. Över hans attacker. Och sen blockar vi hans. Eller kontra. Träffade faktiskt. Så jag kan hoppa. Så puttar vi honom lite. Så tar vi honom där. Så healar vi oss här inne. Det var inte så smart. Oj, missar såklart. Du ändå. Kastar denna. Missar såklart. Tar honom. Ja. Au. Vi får se om vi får en bra hand. Med trumpeten. 351 HP. Tar vi den här. Tar honom. Tar den här. Jag är inte bra på drags och sånt. Så jag är inte bättre på folk att avbryta attacken. För att förvirra fienden, men oftast behövs det inte i en sån här lobby liksom. Och grejen är att du kommer möta folk som kör höger, vänster hela tiden. Kanske sparkar dem lite som han gör. Så det är liksom inte nödvändigt med jätteavancerade attacker eller moves. Ja, han är faktiskt rätt bra innan han Pikachu. Ja, vad ska jag göra? Det finns inte så mycket jag kan göra. Då får vi se om det är någon som sätter upp barrikader vid porten eller inte. Verkar inte så. Vi kan ju behöva någon flagga hade varit bra. Fördelen med det här vapnet är att man kan göra rätt mycket misstag. Eftersom den når så långt så spelar inte det så jättestor roll om man missar någon attack. Jag skulle ha kört en lång... Nej, en snabb attack skulle jag köpa. Nu sparkar han. Nu tar vi honom så. Oftast bryr sig inte folk om att hjälpa en upp eller så, så man får krypa och hoppas på det bästa. Och grejen är att man ska aldrig underskatta motståndaren, för även om han är lägre level så kan det vara så att han är bra på spelet ändå. Oj, vad flög han. Tar vi dem så. Jag har en kassan som missar den helt och hållet. Vi missar alla andra. Pusha tillbaka den här. Ja. Jag har nu fått knuffa honom själv den här tiden. Knuffar vi hand. Kontra attacken. Vi missar honom av någon anledning. Jag vet inte varför, men
De är inte nära kyrkan i alla fall. Så vi kanske inte behöver någon skydd, men eftersom jag har dött så kanske den kommer vidare här. Och det gör de. Det blir faktiskt någon som stoppar den. Ah, så körde han sin trumpet före mig. Ja, sånt kommer hända. Då tar vi... Så vi får skydda här. Så att den kommer fram här. Men det gör de ändå. Vi har i alla fall två flaggor. Men jag tror de kommer in ändå, tyvärr. Om det inte är någon som hindrar dem på sista sekunden. Nej, såklart. Agathians, make a final stand and protect Lord Patrus' tomb! Mer tid att få mer poäng i alla fall. Alltid något. Det är en som har fattat grejen att vi ska försvara det här, så... Det har jag inte kommit den hit. Då tar vi honom. De skrattarna är så roliga. Okej, då kommit man här. Jag såg inte ens när han kom, så... Ja, då tar vi honom. De hoppar ner där uppifrån, så om de ser någon som täcker det området så är det lätt för dem att hoppa ner. Då kommer jättarna här. Ja, nu kommer alla på. Ja, vad ska jag göra? Ja, jag knockar en i alla fall. Så jag hoppas att man räddar mig här. Jag kan ju ta hand kanske. Jag kryper runt dit i för 5 minuter, men det är ingen som hjälper mig. Det är rätt typiskt för en Chivalry 2-match. För antingen är folk i first person, eller så bara de skiter i det och går på för kids liksom. Det har ju i sig jag också gjort, men det är ju mer för att... Jag kan inte göra så mycket själv. Så jag vill hellre att matchen tar slut. Så fort som möjligt tycker jag att ni kommer att göra något. Ja, det är ganska bra. Men jag fick 10315. Det är ändå rätt bra score. Han i motståndarlaget fick bara 600 mer än mig. Nej, det var inte så ojämnt när det kom till kills, men det var ju ingen som spelade objektivt, om man säger så. Tack för att ni kollade och hoppas ni subscribar på min kanal. Subscriber.